Hallå! I denna snabba utbildningsklipp ska vi kika på trading och hävstång. Hur man kan använda lite kompletterande värdepapper för att skapa ytterligare lite avkastningsmöjligheter. Det här är lite mer avancerat, så det vill till att man läser på och förstår lite extra. Vi ska hoppa in och göra en liten inblick i den här marknaden. Och det fungerar ofta som bra komplement till vår grundportfölj. Man brukar använda de här utöver. Det vi ska kolla på är lite börshandlade produkter. Man brukar prata om ETP:er eller Exchange Traded Products. Vilket på svenska blir ju börshandlad produkt. Olika typer av hävstångsinstrument som kan skapa lite ytterligare möjligheter. Och sen ska vi avsluta och kolla på lite standardiserade derivat, optioner och terminer. Men om vi börjar med börshandlade produkter. Det här är värdepapper som speglar något. Så att det är sin egna lilla entitet, men den speglar ett index, en råvara, aktie eller valutapar med mera. Men den lever sitt egna liv, har sina egna villkor. Det är banker som ger ut de här. Så det är banken vi handlar mot när vi köper såna här produkter. Så ett exempel är BNP, Paribas, Nordea, Commerzbank, Société Générale eller Fontobel. Så det finns ett gäng olika banker som ger ut och det är de man handlar mot. Så där är, vi har en tydlig motpart. De ställer likviditet. Det finns en fördel i det här, för det är att man lätt kan köpa mer eller sälja av till banken som har gett ut det. Och de brukar komma med en hävstång. Mellan en upp till en 30-40 gånger i hävstång. Vad betyder egentligen det? Ja, men enkelt förklarat, vi betalar en liten del men får hela kakan. Så här exempelvis 5 gånger hävstång. Ja, men om nu underliggande, det som den här börshandlade produkten speglar, stiger med 1%, så stiger den här ETP:n med 5%. Så där har vi hävstången. Det är ju samma sak om det faller. Faller det 1%, ja, men då faller ju den här tyngre också. Så det är en ökad risk. De ETP:erna vi ska kika på, de vanligaste, det är dels certifikat, eller det absolut vanligaste, bull och bear. Certifikat eller exchange traded notes. Det här är ingenting man behöver lägga på minnet, men jag tar upp det så har man det, känner man igen ifall någon skulle säga. Men bull och bear, absolut vanligaste börshandlade produkten. Samma sak här, det speglar någonting underliggande, en aktie eller index och så vidare. Bull är ju en tjur, då tror vi på uppgång. Tjurar stångas uppåt. Eller om vi nu köper en bear, då tror vi på nedgång. Björnar slåss ju neråt. Ungefär, det är lite som man får visualisera det. Men det är funktionen de har. Så köper vi bear HM, då kommer det här öka när HM faller i värde. Och sen oftast så ingår det lite lånade pengar, så vi får en hävstång. Och det är ett smidigt sätt för oss att komma åt alternativa tillgångar. Istället för att rulla hem ett fat olja så kan man köpa ett värdepapper som speglar råvaran. Eller index, eller vad det nu vi är ute efter. Bull och bear-certifikat, superpopulära. Vi ska kolla på när man bör använda dem och när det kanske finns bättre alternativ. För bull och bear har nämligen vad man brukar säga för en daglig hävstång. Du får utvecklingen under en och samma dag. Och som jag sa, bull uppgång, bear nedgång. Vi har ett exempel här. Vi har en aktie och sen har vi en bull gånger 2 som följer den här aktien. Och vi ser att den börjar på 100 kronor. Stiger 3% nästa dag. Då kommer det här bullcertifikatet öka dubbelt. Det var ju gånger 2. Stiger ytterligare en dag, ja, men då är det dubbelt upp. Faller det, ja, då faller det dubbelt också. Sen stiger det och då stiger det dubbelt igen.
Nu gick vi från 100 kronor till 110. 10% avkastning. I vårt bullcertifikat så gick vi från 100 till 120,35. Alltså 20,35% avkastning. Lite mer än dubbelt så mycket. Du får bara den dagliga hävstången. När du köper ett Bull eller Bear-certifikat, det banken kommer göra då, det är att stänga positionen. Du äger den här över tiden, men underliggande kommer att stängas vid stängningskurs och sen köpas upp vid öppning nästkommande handelsdag. Ibland händer det ju att nyheter uppstår under natten eller under helgen som får en viss rörelse. Vilket gör att ett instrument kan öppna upp både högre eller lägre än vad det stängde föregående handelsdag. Det kommer du inte få ta del av den utvecklingen. Utan du får bara från öppningskurs till stängningskurs. Intradagrörelser. Så att Bull & Bear-certifikat, det passar jättebra om man nu vill ha lite hävstång och handla intradag. Vill man äga över tiden, då finns det bättre alternativ. Så bull när vi tror på uppgång vill ha hävstång. Handla på kort sikt, för annars får vi den här urholkningseffekten. Bear när vi tror på nedgång vill köpa med hävstång. Vi vill äga på kort sikt av just den här urholkningseffekten. Vi har pratat om det nu, men det är värt att förstå. Vi kan ju få både mer eller mindre hävstång än vad vi hade planerat, tack vare den här urholkningseffekten. Men de här går att handla i alla kontoformer. Så depå, ISK eller kapitalförsäkring, spelar ingen roll vad du handlar i, det går jättebra att äga dem. Och man kan idag handla det här courtagefritt hos Nordnet. Om vi nu vill äga över längre tid då, om du inte vill vara så kortsiktig bara en dag, ja, men ett alternativ då att kolla på är just Mini Future. En Mini Future består av Mini Long likt Bull, då tror vi på uppgång. Eller Mini Kort likt Bear, då tror vi på nedgång. En Mini Future består av dels rent av lånade pengar. En finansieringsnivå. Så att det är lånade i den. Och det är det här som skapar hävstång. I och med att det är ett lån så blir det därmed också en ränta. Och den här räntan, den kommer att dras ur värdet på din produkt. Eller på ditt instrument. Så det är ingenting du aktivt behöver betala in. Utan det sköts smidigt. Men förstå att det är en liten ränta. Och det behöver man läsa på av just vilken bank där man nu köper Mini Future. Vad är räntan? Men den brukar ligga mellan 2-3% plus Stibor. Som är räntan mellan banker i Sverige. Och den är just nu på negativ, så då blir den noll. Så omkring 2-3% kan man räkna med. Lånade pengar. Sen har vi en kapitalinsats där du går själv in med din insats. Ju mer lånade pengar och ju mindre du stoppar in, ju större hävstång. Och vice versa. Sen finns det en inbyggd stopplossnivå. Du har ju använt lånade pengar här. Så när din del har försvunnit, om det nu går i fel riktning, då kommer man att stoppa ur dig. Så att du inte förlorar de lånade pengarna. Så det här möjliggör ju då att du kommer aldrig förlora mer än vad du har satsat. Vi kan ju givetvis förlora de pengarna vi har stoppat in, men aldrig mer. Vi kommer inte att takta på bankens lånade pengar. Så här skulle det se ut. Vi ser att vi har en aktie som kostar 100 kronor. Och till vänster har vi en Mini Future. Då har vi 20 kronor som vi själva stoppar in och 80 kronor som vi lånar. Det här ger ju en hävstång på 5 gånger. För det är en femtedel vi stoppar in. Sen ser vi att det finns en liten stopplossnivå. Och den har vi lite över 80 kronor. Så kanske redan någonstans vid 81-82 kronor.
Skulle aktien gå i fel riktning, då kommer man att stoppa ur dig. Så att vi inte börjar förlora bankens lånade pengar. Skulle det bli ett litet restvärde här emellan, då kommer du att få det utbetalat till dig. Det här påminner ju exakt hur det går till när vi köper en bostad. När man köper hus eller lägenhet, då brukar ju en del stoppa sin själv och sen den större delen av kakan. Det lånar vi ju, ett bolån av banken. Minifuture fungerar på exakt samma sätt. Så det gör det lätt att förstå hur man ska investera i det. När vill man ha minifuture? Vi köper mini lång när vi tror på uppgång, vill ha en hävstång. Det här går ju bra att äga över lång tid. Bara vara medveten, tänk på risken med hävstången. Ju mindre du stoppar in, ju mer lånade pengar, då finns det ju en risk att det går i fel riktning och så stoppas vi ur. Minikort, när vi tror på nedgång, vill köpa med hävstång. Går också att äga över längre tid, men samma sak där, tänk på risken med hävstång. Så till en början, försök inte maximera hävstången, utan börja med enklare hävstång för att bli mer bekväm, se vad som passar dig. Nackdelar med det här, vi betalar ju en liten ränta. Det är ett lån, så det får vi ta med i vår kalkylering. Går det i rätt riktning, ja men hävstångseffekten gör ju förhoppningsvis att vi tjänar på det. Men var medveten om att det är en liten ränta på lånade pengar. En risk för utstoppad. Vi kan aldrig förlora mer än vi satsat. Men går det fel riktning, vi blir utstoppade, då är ju hela vår insats borta. Och då kan den inte vända. Då behöver vi stoppa in ytterligare pengar om vi vill vara med på en vändning. Går att äga i alla kontoformer. Och det här går att handla courtagefritt hos Nordnet i dagsläget. Vill vi nu inte ha den här risken för att bli utstoppad? Ja, men då finns det ett alternativ. Varanter. En varant är lång option, brukar man kalla det för. Vi ska kika på optioner alldeles strax. Men option är enkelt förklarat, eller ja, vi kan tyda av namnet, en option, en möjlighet att köpa eller sälja underliggande. Så varanter fungerar på samma sätt. Köper vi en köpvarant, då har vi rättigheten att köpa underliggande, det varanten speglar, till ett förutbestämt pris. Och så betalar vi en liten premie för det här. Säljvaranten, det är bara motsatsen. Vi har rättigheten att sälja underliggande till ett förutbestämt pris. Betalar en liten premie för det. Det här gör att nu har vi en tidsbegränsning. Varanter lever oftast 1-2 år. Och då har du en förutbestämd nivå du får köpa eller sälja till. Du kommer inte att knockas längs med vägen om det är en vanlig varant. Men däremot så kan volatiliteten här nu påverka prissättningen ganska mycket. När vill vi köpa varanter då? Köp varant när vi tror på uppgång. Vill köpa med hävstång. Vi vill inte ha den här risken för att knockas som varanter eller minifuture hade. Men istället får vi en begränsad tid. De lever bara 1-2 år. Vanligtvis. Kan vara kortare än så i vissa fall. Säljvarant, motsats, vi tror på nedgång, vill köpa med en hävstång. Vi vill inte ha risken för att knockas, men får istället en begränsad tid. Nackdelar med det här, volatiliteten, hur mycket en aktie rör sig, kommer påverka. Begränsad levnadstid får vi dessutom. Det här går att äga i alla kontoformer och det går att handlas courtagefritt. Innan vi hoppar på optioner och terminer så tänkte jag att vi ska kika lite på Nordnets hemsida. Vart hittar man de här börshandlade produkterna? De ligger under marknaden och hävstång. Här ser man vilka banker som ger ut och sen här hittar du vad är det du vill ha exponering mot. Tar vi H&M som exempel.
så får man sen upp alla de här produkterna. Så det finns ett bra gäng och då behöver man ju läsa på här. Om en variant, hur lång tid har jag kvar? Till vilken nivå har jag rättigheten att köpa underliggande? Har vi istället en minilång här nere, då har vi en barriärsnivå. Om nu H&M skulle falla ner till det här priset, då kommer vi att knockas ut. Och det behöver vi stoppa in så här mycket just nu. Och då ser vi ju att ju mindre vi stoppar in, ju större blir hävstången. Ju mindre kan den röra sig i fel riktning innan vi stoppas ut. Och sen finns det lite Bull & Bear-certifikat här också. Finns ibland lite olika varianter på det hela. Där har vi de börshandlade produkterna. Ska vi kika lite snabbt på terminer och optioner, så är det här standardiserade derivat. En termin är enkelt förklarat ett avtal idag mellan två parter om en framtida affär. Så att ingenting betalas eller levereras idag, utan man skakar bara hand och sen längre fram då sker en betalning och leverans. Där handlar man vanligtvis i större affärer. En termin motsvarar alltid gånger 100 underliggande. Och det är ett bra sätt att dels planera framtida affärer. Och vi behöver ju inte hålla. Vi håller bara en liten del av kapitalet idag. I och med att vi inte behöver köpa någonting förrän på slutdagen. Här har både köparen och säljaren en skyldighet att genomföra affären. Och nu är det här är ett standardiserat derivat. Så att du kan vara antingen köpare eller säljare. Nu är det inte mot banken vi handlar, utan det här är via någon annan investerare. Så finns det lite varianter på det här. En future-termin har en daglig avräkning, som man brukar säga. Alltså den eventuella vinsten eller förlusten kommer att debitera dig redan idag. Varje dag fram till slutdagen. Medan en forward, då kommer allting, betalning och leverans, ske endast på slutdagen. Och det här är vanligtvis att indexterminer, de handlas som futures. Medan aktieterminer vanligen handlas som forward. Allt sker på slutdagen, indexterminer, daglig avräkning fram till slutdagen. Option istället, som namnet antyder, det ger oss en option, en option. Alltså en möjlighet att nyttja den här affären. Annars fungerar det på samma sätt. Ett avtal idag mellan två parter. Fast nu har vi en premie med i bilden. Köparen betalar en liten premie och får där möjligheten att nyttja det här fram till slutdagen. Säljaren, som därmed får in premien, har nu tagit på sig en skyldighet. Om köparen önskar göra affär, då måste säljaren vara motpart. Aktier handlas vanligtvis på option och det ger oss en möjlighet att planera framtida köp, planera framtida försäljningar eller själv vara den som utfärdar eller ställer ut, får in en liten premie och får en liten avkastning på det sättet. Det är en liten snabb inblick i de standardiserade derivaten. Samma där på Nordnets hemsida. Vi hittar det under marknaden optioner. Där hittar vi de underliggande. När har vi slutdatum? Och sen har vi här köpoptioner på vänstersidan. Då köper man för att köpa. Och sen säljer man, då får man in premien. Och på högersidan har vi säljoptioner. Samma sak där. Köp, då köper man sig rättigheten att sälja. Säljer man, då ställer man ut säljoptionen. Och sen har man lösenprisen, priset i mitten. Vad optionen ger rättighet till. Det är en liten inblick i optioner och terminer. Som alltid, läs på lite extra innan man väl börjar investera. Lycka till med sparandet.